träningen är ju en stor del av mitt liv. Och jag tycker det ger en skön, härlig känsla i kroppen. Det ger en extremt bra energi. Hej! Hej! Jag tycker om träning. Jag tycker om att vara aktiv och vara igång. Nu kör vi. Shit, vad spännande. Ja. Det är bra. Nu finns det bara en stor och jätteviktig del kvar. Jag tror vi ska äta. Ska vi det? Ja! Yes. Den bästa delen av träning. Yes.